första av Stefan Hlatkys två föredrag. I vanliga fall så håller vi hus på ABF Huset, och de som inte har varit med förut kan vi säga att vi brukar hålla hus på onsdagar ABF Huset klockan 19 i parallellrummet. Ni är välkomna dit också om ni har möjlighet. Vi kommer i stort sett så finns det möjlighet till att ta en paus framåt. Kanske blir någon gång vid 7:45 halv 9 tiden, och det finns en kafeteria här nere på nästan en halv trappa upp, så ligger kafeterian. Härifrån är det en halv våning ner, kan jag säga. Och efter pausen så kommer det bli huvudsakligen vid frågestund, tror jag. Och ja, det är väl det viktigaste. Det här, och alla har fått förhoppningsvis den här. Och den finns annars i flera exemplar också. Om ni vill så kan ni ta, när ni går så kan vi ta flera exemplar av den här som ni kan skriva om ni vill också. Den anknyter till dagens tema. Okej, varsågod Stefan. Tack. Jag ser också hjärtligt välkomna. Och se till om rösten inte når så kan vi koppla på högtalaren. Det är inte påkopplat, va? Jo, det är påkopplat. Högtalaren. Det där, det är min. Ämnet är stort, kvällen är lång. Eller omvänt. Kvällen är kort, ämnet är stort. Men hoppas alla har läst den där skylten där jag gjort en kompakt sammandragning av kvällens ämne. Och kommer vi så långt att vi kan vara överens om trosfrågan dels om det bestående varat, och att det finns fyra former av vetenskap, så blir i alla fall jag nöjd med kvällen. Skylten, om inte alla kan läsa det, kan jag möjligen läsa upp. Alltså för in det, redogör också samtidigt för den så kallade verksamheten, vilka samtalets syfte. För alltid när någon håller föredrag så vill man placera det gärna någonstans och i någon infacka i någon sammanhang. Men det är bäst att inte ens försöka, eftersom vår mål, det som jag har tagit initiativ till redan i 72, vid FN-konferensen i Stockholm, då började vi med verksamheten, går ut på ingenting annat än att få in just det där oförändrat bestående varat som alternativ till den pluralistiska diskussionen av livsfrågan. Och inget mera. För resten ger sig sen av själva antagandet. Man släpper in det monistiska alternativet till det pluralistiska. Den arbetar sen själv. Speciellt kommer ni förstå det om jag lyckas förklara vad det här nu innebär med oförändrad bestående vara. Och på skylten står att för in som svar på trosfrågan en gemensam grund för det mänskliga tänkandet redan när barn lär sig att tala. Med begreppet oförändrat vara. Det betyder att för in varat i såväl subjektiv som objektiv mening. Och med giltighet för både helheten och delarna. Kvällens gång ska vi genomgå det där skylten. Först trosfrågan. Vad beror trosfrågan på? Varför har mänskligheten alltid jobbat med, eller ibland bara drabbats av, trons nödvändighet?
I vår verklighetsupplevelse finner vi som huvuddrag, rättare sagt inte huvuddrag utan nästan enda draget, föränderligheten. Och orsaken till den föränderliga verkligheten saknas i bägge riktningarna, båda i förhållande till helheten och i förhållande till delarna. Nu upplever vi inte i förhållande till delarna den saknaden på det sätt som i förhållande till helheten. Hela universum är en oerhörd mångfald av himlakroppar och vi lever på jordiska förhållanden här och den saknar bakgrund. Den är svävar, hela alltet svävar i tomrum. Men eftersom hela stjärnhimmelen i alla fall visar en runt omkring, så att säga belyst paraply över hela jorden, så fattar vi att vi lever i en helhet, att det finns en oräkneligt stor verklighet omkring oss som vi hör till. Hör vi till den eller hör vi inte till den? Mm. Kan vi vara överens om det att vi hör till den? Jag kommer fråga ofta på det här om vi är överens eller inte. För om vi inte är överens så är det just opponera er i det här i det uttalandet som då ni inte vill vara med på. Ni kan bryta med när som helst på det sättet och säga stopp. Det kan inte jag hålla med om. Mm. För det är ju ingen idé att vi fortsätter att prata när bitar av sammanhanget saknas genom att vi inte är överens om. För jag vill bygga upp det rätt så sammanhängande hela kvällen. Och delarna då. Och delarna tycks vara synliga och påtagliga. Mm. I alla fall på jordytan. Men där är för människans vidkommande och allt livsvidkommande förgängligheten som gör att vi saknar bakgrunden. Och för alla andra föremålens vidkommande har mänskligheten under alla årtusenden försökt plocka sönder föremålen för att hitta något bestående utan att kunna finna, för det gick bara inte att hitta något som inte går att sönderbryta ända tills det finns ingenting kvar eller fanns ingenting kvar. Alltså på det sättet saknar människan själva bakgrunden till den ofantliga händelsen, skeendet, och därför har mänskligheten under årtusendernas lopp ofta trott på himlakropparna som det enda bestående och naturligtvis på jordenkropp också, för jordens kropp också är en himlakropp som svävar i tomrummen. Mm. Det är den ena varför människan haft funderingar över orsaksfrågan. Den andra som störde oavbrutet människans fundering, det var just att människan upplever sig som högsta art på jordytan och dessutom utan konkurrens när man tittar vidare på hela alltet. Vilket innebär att människan upplevde sig under alla årtusenden spontant som den högsta arten. Mm. Alltså, å ena sidan trosfrågan. Finns det bakom hela ofantliga skeendet något bestående? Mm. Och den andra biten som inte bryr sig om det där bestående, icke-bestående, är just människans ställning i universum som den högsta arten där mänskligheten stundom utgick ifrån att hon är högst universellt eller ifrågasatte
sin ställning i förhållande till den universella naturen och då naturligtvis samtidigt också till naturen på jordytan, för de två hör ihop. Kan vi vara överens om trosfrågan i den grunden? Att själva uppläggningen av trosproblematiken beror på att dels är verklighetens orsak till den aktiviteten som pågår i hela verkligheten inte går att finna. Dels att vi befinner oss som den högsta arten på jordytan. Vilket skapade frågan, är vi högst eller inte? Eller kom i det fallet något tredje på frågan? Utan bara huruvida vi är högst eller om vi är inte högst. Och vad är då svaret om vi inte är högst? Tips. Vilket svar fanns under alla årtusenden, en enda svar som människan, mänskligheten gav på frågan är vi högst eller inte högst, som förnekade att vi är högst och satte istället vad? Gud. Finns det någon annan möjlighet? Om man då inte tänker på alla oräkneliga teorier om ordet GUD, utan man tänker på vad ordet betyder. Gud. Finns det andra möjligheter? Jag är öppet för tips. Om vi då tittar tillbaka i historien, så var mänskligheten just i den frågan kluven under alla årtusenden. Jag vet inte hur pass ni känner till den här bakgrunden till historien, men det går att kolla det jag säger. Just på den punkten, är vi högst eller är vi inte högst, var mänskligheten allt tid kluven. Det fanns inga historiska tider där den kluvenheten inte fanns. Vi förhör den så långt vi kan se bakåt i historien, för det är inte så långt med kulturhistorien räknat, inte mycket mer än 3000 år. Att det vi kan se där, att kluvenheten till och med gick mellan öst och väst. Med att, och det fortfarande kvarstår. Öst står för att det inte finns någon orsak. För frågan är, när man tänker på första problemet, finns det någon orsak bakom den föränderliga naturen? Eller det finns ingen orsak? Då är det naturligtvis den första där redan, att antingen finns, eller också finns den inte. Om den finns, måste den inte då vara just det som står på den där skylten? Och det som vi vill införa i samhällets diskussion av grundfrågan som den andra alternativet till det pluralistiska. Att det måste finnas något som rör hela alltet. Något som står bakom detta som rör sig.
oavbrutet. Och då hade vi, om vi tittar tillbaks i historien, långt tillbaks, hade vi de så kallade panteistiska teorierna som gick in för att yttersta rörelse, det finns ingenting som består. Det var uttalat som princip för panteismens bakgrund. Ni gör det kanske det där pantarei, allting flyter, som Herakleitos också, en av de grekiska filosoferna, har konstaterat. För det kan alla människor konstatera, och i och med det att vi plockar sönder hela verkligheten och inte hittar något bestående, så är just den där tanken att allting flyter en fullständigt korrekt konstaterande. Men sen försökte man då göra av detta en filosofi, och den filosofin naturligtvis återförde sen orsaksfrågan på människan. De som känner till historien kanske, alltså de vet det, och de andra kan ta reda på. Detta tanke med gudar i vardagen, det är alltså att börja ta reda på, att slå upp uppslagsverk eller vad som helst, titta efter. Och den andra teorin var gudstron. Vad betyder ordet Gud? När det gäller den första frågan, bestående, något bestående. Tänker inte alla människor, oberoende om de är troende eller ateister, att Gud tänks av människorna, av alla människorna, som något oförändrat bestående? Finns det någon som tänker sig Gud som föränderlig? Har ingen betydelse om någon är ateist eller guds eller troende. Jag läste i tidningen häromdagen en artikel där de konstaterade att den mest utbredda gudstron är ateismen. Helt korrekt beskriven. För när man är emot någonting, så måste man ha en föreställning om vad är man emot. Lika mycket som de andra som är för, och de som är för, finns det någon möjlighet att tänka Gud annat än som oförändrat bestående, varande, det som man uttrycker i ordet som evigt. Har ni hört något annat tala om Gud? Ja, man kan kalla det för modern panteism eller new age-tänkande, så finns det ju tanken att Gud håller på att utveckla sig genom människorna, så att säga. Men då är det genom människorna. Då har man återkopplat gudarskapet på människan. Eller gudstanken på människan. Ja, alltså det jag sa först, att panteisterna återför orsaksfrågan på människan. För det är människan som står för skapelsen. Det två principer fanns. Vilka tankar var det för övrigt under historiens lopp om det bestående varat som står på skylten? Vilka andra uppfattningar var om det bestående varat? Ja, det finns också föreställningen om att gudsbegreppet är en utomsinnlig föreställning. Det är inte bara en teori, utan det är genomgående, kan man nästan säga, att historien känner bara till sådana föreställningar som utomsinlig när det gäller Gud. Och det är det som med kvällens föredrag och sedan överfört på samhälle
jag försöker då förklara och ifrågasätta det där begreppet översinnlig. Mm? Men för att kunna sen gå närmare in på den detaljen som en helt avgörande viktig detalj, så måste jag ta upp den där andra frågan som jag nämnde i inledningen, med att det finns fyra kategorier av vetenskap eller vetskap. Mm. Vetenskapsformer. Mm. Vilken är de andra uppfattningarna om det ståndet? Är det atomismen eller? Ja. Den ena är atomismen, alltså Demokritos atomteori. Vad är skillnad mellan Gud och den demokratiska atomteorin som uppstod i västerlandet, alltså i väst, som grundar sitt tänkande till skillnad från öst på det som vi upplever i vanligt dagligt liv som sinnlighet. Mm? Beroende på att vår verklighetssyn grundar sig på det som vi upplever som materie, mm? Eller kroppar, bestående kroppar, men relativt bestående kroppar, vilket innebär att de kropparna också oavbrutet går genom föränderlighet som allt annat i vår verklighetsbild. Men i alla fall för våra sinnen är de bestående så länge kropparna lever, och föremålen och himlakropparna överlever folk om man inte går på biter sönder ifrån jorden föremålen och förstör dem. Men då blir det inte heller något större, alltså det blir för det mesta damm av det något annat. Mm. Eller förbränna, det var olika metoder att förstöra jordiska kroppar. Mm. Så att man fann det att det föränderligt. Och då kom Demokritos på den idén att det är omöjligt, eftersom de gamla grekiska filosoferna var liksom det västerländska tänkandet på den sinnliga filosofins basis, alltså tänkte på den sinnliga filosofins basis. För nu får ni lyssna särskilt, för tänkandet är sådan att den kan inte utgå ifrån något översinnligt. Tänkandet kan bara utgå ifrån form, bild, något som man upplever formellt, bildligt. Mm. Och det är ju i högsta grad sinnligt, är det inte? Kan tänkandet utgå ifrån annat än något som tänkandet upplever som formellt bestående? Tänk efter. Kan tänkandet utgå ifrån något som vi kallar för abstrakt? Eller som man kallar inom filosofin för översinnlig. Mm. Nu ja eller nej. I så fall vill jag. Mm. Men bestäm er. För det är vitsen med hela trosfrågan. Va? Nej. Mm. Nej. Nej, det går inte. Kan tänkandet pågå när den väl har börjat
om det som man utgår ifrån inte rör sig är på något sätt uttrycker föränderlighet eller aktivitet. Tänk att vi har gott om bild hur mycket som helst att utgå ifrån, men ingenting rör sig. Det är en stilleben. Ja. Tänk att det kan inte pågå. Kan det? Möjligen uppmärksamheten kan gå från bild till bild, men just detta som är tänkandets uppgift. Vad är tänkandets uppgift? Ja. Förstå orsakssammanhang. Det är tänkandets uppgift på samma sätt som ögats uppgift är att se, örats uppgift är att höra. Tänkandets uppgift är att ta reda på orsakssammanhang, det som vi kallar för sanning. I den andra bemärkelsen som hör till tänkandet, för den ena är den bildligt upplevda sanningen och den andra är det som när man fattar sig med den bildligt upplevda sanningen, att där vill man ta reda på orsakssammanhanget för att kunna förstå det som sker, det som pågår i det där bildliga sammanhanget eller sammelsuriet eller vad vi ska kalla det för. Det är tänkandets uppgift. Och därför var tänkandet alltid bunden till något bestående. Och tänkandet alltid bunden till. Aktivitet är två saker. Den ena är den där formella föränderligheten. Och sen formernas rörelse i förhållande till varandra. Det är två former av aktivitet som man sällan delar upp. Men för att förstå varifrån dessa tankar kommer, så ja, alltså om vi då sen fortsätter på det här, den ena var atomen, mycket riktigt som du sa. Det var den demokratiska västerländska tänkandets utgångsläge som den moderna naturvetenskapen hakade på 1600-talet när den moderna naturvetenskapen definierades i sin moderna skepnad. Det återkommer jag sen. Och den andra som figurera i Österlandet, för inget tänkande kan pågå utan något bestående utgångsläge. Vad var i den panteistiska teorierna utgångsläget för tänkandet? I det teologiska västerländska var själen när det gäller människan. Men vad var det i det panteistiska som jag nämnde, just att de återknöt på människan som orsak. Alltså då måste de ge till människan en aktiv egenskap. Det är alltså en bestående egenskap. Utvecklingen är ett pågående. Ja, medvetande. Men i vilket form? För det var formell. Där kommer sen utveckling in i bilden. Medvetande som utvecklingsbar. Man kallar det för gudagnistan. En
ursprungliga medvetande som är utvecklingsbar. Har ni hört talas om det? Alltså det var den österländska. Men hur har hela denna österländska och västerländska klyvningen kunnat uppstå? Där måste man ta ställning till det här fyra vetenskapsformerna. För den närvarande vetenskap, det är vår moderna vetenskap. Va? Men det var inte förut, utan det var annat då i hellenistiska kulturen, även om det var snarlikt. Va? För vår vetenskapsbegrepp är härlett ifrån den hellenistiska vetenskapsbegreppet eller det hellenistiska filosofiska begreppet. Va? Men det västerländska, alltså det österländska, det var knutet till en annan erfarenhetsform. Men om vi börjar med ettan, då, den första erfarenhetsformen. Är det tillräckligt stor så att vi ser det? Det första, det allmänna. Det är jag som kallar det för allmänna. För där som vi lever i, där vår dagliga liv pågår, där vi ser ytterst på natten, himla, kropparna lysa, hela det himlavalvet spänt runt kring oss som upplyser oss om den så kallade oändliga verkligheten omkring oss. Och på dagen i solbelysning är vi då konfronterade och begränsade till jordytans medvetenhet där vi rör oss. Och där lever vi med en egen kroppsbetingelse som driver alla levande väsen, människorna också, till en daglig aktivitet, man kan säga ett kropps- och artbevarande aktivitet. Alltså det är i den meningen meningsfullt som kropp- och artbevarande aktivitet. Och pågår från morgon till kväll för de behoven som styr de kroppsbevarande aktiviteterna är inte tillfredsställbara annat än tillfälligt, utan de uppstår varje dag på nytt och hela dagen pågår, och det sysselsätter hela naturen och det sysselsätter naturligtvis också människorna. Det hänger alla med. Är det frågan om en helhetsmedvetenhet? Eller är det inte frågan om en helhetsmedvetenhet? Ettan. Man kan uppleva det på olika sätt. Nämligen i den medvetenheten som består naturligtvis av former, va? Så finns en verklighet som är dold bakom formerna. Följer ni med riktigt? Va? Alltså vi har en verklighet på ytan. Och vi har en verklighet bakom formerna i kropparna. För att ta reda på innan dömen på kropparna, precis som vanligt i vanlig verklighet. Men det har man slutfört väldigt systematiskt under alla årtusenden. Lika systematisk under alla årtusenden. Så att den fungerade som en vetenskap
Men naturligtvis som en sinnlig vetenskap som inte kunde, som hörde ihop med ettan till inom ramen av samma sinnlighet. Förutom att bakom ettan upptäckte man samma sak som inför det allmänna, va? Det är ett tomrum. Va? Alltså. Tittar vi ut så är det tomrum som är bakgrunden och går vi på enskilda kroppar för att leta efter vad den enskilda kropparnas ursprung är, så hamnar vi i samma tomrum, men man upplever inte på det sättet att man hamnar i samma rum, konstigt nog. För egentligen hamnar man i samma rum, tomrum, när allting försvinner. Och det har varit fallet under alla årtusenden, så långt vi kan se bakåt. För om den förekom någon vetenskap i modern stil, det har vi inga säkra historiska uppgifter om. Det finns en massa prat och en massa tecken på att den pågick. Och det finns vissa berättelser som Babeltornet och kinesiska berättelser och andra berättelser också, som hänvisar till att det fanns, att människan har med teknologin förstört sin kultur förr i tiden också, inte bara idag. Men det finns inga säkra historiska uppgifter på. Däremot fanns alltid utvecklat den tredje formen av vetenskap. Vad ska vi kalla det för? Det har omtalats under alla årtusenden som den mystiska vetenskapen eller mystiken. No? Och den har fått ett modernt namn redan med på sätt och vis med Kant eller med senare, med sedan alla österländska forskningsmetoder har trängt in i vår kultursfär efter att vetenskapen har varit tvungen att ge upp atomteorin. Så har den fått ett annat namn också, med den DM, va, som var en som var så där mest utbrett i början, va, 60-talet. Va. Det transcendenta. Men det är ett gammalt begrepp med transcendent. Va. Det är resten som tänkte att inte. Det transcendenta. Vilken är den fjärde vetenskapen, vetenskapsformen? För i den vetenskapsformen, där har man funnit att om man istället för att gå utifrån utåt in i kroppen, istället sätter man sig och med olika meditationsmetoder, bortsett ifrån att det var spontana upplevelser av sådana transcendenta erfarenheter av verkligheten, och folk kunde komma fram till sådana erfarenheter liksom idag också genom psykofarmaka. Men det var osystematiskt bedrivna saker med psykofarmaka, direkt skadliga. Men man har utvecklat metoder där människan, om den drar sig tillbaks mot sitt ursprungliga vara eller medvetande och frigör sig ifrån kroppens förbindelse med nervsystemet, alltså från kroppens inverkan via nervsystemet, så hamnar medvetandet helt plötsligt i en helt annan verklighet som icke går att jämföra med det sinnliga. Vare sig när det gäller form eller kausalitet. Men självfallet är den också utifrån upplevd formupplevelse. Eftersom det kan inte vara något annat.
upplevelse. En gång till. Bra. Utifrån, gör det alla om jag pratar för, alltså, man tappar tråden, berättar för fort. Då. Gör samma sak, en gång till, stanna, jag hänger inte med. Då. Finns det någon möjlighet att se utifrån? Alternativ till att se utifrån. Eller är syn sinnlig eller översinnlig har inte något som helst betydelse. Måste inte ovillkorligen syn vara utifrån sedd? Alltså det som man kallar för objektiv. Tänk efter skarpt. För det är väldigt viktigt för hela mänskligt tänkande. Annars om vi inte är överens om dessa grunder för tänkandet. Sen tänker man bara håller om buller och man kan inte redogöra för ens hur man tänker. På grund av att det saknar grund. Det har bara sådana tillfälliga grunder. Som att det var stopp i tunnelbanan. Va? Och sen kan man därifrån prata. Men det räcker inte med att befatta sig med trosfrågan. Och därför vill jag föreslå att det kommer in i centralt i samhället just det bestående varats tanke just på grund av att tänkandet kan inte börja med annat. Och om jag inte börjar med en förnuftsbaserad tanke på ett bestående vara så kommer jag börja tänka utifrån mikrofonen, utifrån det här och omväxlande välja utgångsläge på tänkandet. Detta är pluralismen. Är det eller är det inte? Där människorna säger att jag kan tro på vad som helst. Tron är fritt, för det är fritt, till 100%. Men bara när det gäller valet av utgångsläget, vad jag ska tro på, det betyder vad ska jag grunda mitt tänkande på. I den avseendet är tro totalt absolut fritt för människor. Men inte i konsekvenserna, för när jag väl sen vart tro, vilket alla människor måste välja. Annars kan de inte tänka. Ja, det tror på att medborgarhuset står kvar när man går hemifrån. Eller tror på utgångsläget på medborgarhuset. Det finns mycket att snacka om det. För det är många verksamheter i den. Då är det redan bestämt. För om en människa väljer bara tro på medborgarhuset, va? Den kommer inte tro på ABF eller det inte bryr sig om, utan då fixerar han sig på medborgarhuset. Nu överdriver jag naturligtvis, men inte så mycket. För det är det där försvaret av trons frihet. Och den återgår till det här med högst eller inte högst. Att om man inte uttalar i grunden, är vi människor högst i hela universum så som vi upplever det de facto sinnligt, för vi ser inget högre. Då bör vi kunna uttala det? Varför uttalar inte folk det? Varför figurerar inte i samhällsdiskussionen? Det är också en sak som jag efterlyser då. Att
Om man då ändå utgår ifrån tyst, outtalat, att vi är högst. För det är vitsen med. Om man inte väljer alternativet, då kvarstår den allmänna vetandet om att människan är högst. Och då kan alla människor brösta sig som högst. Utan att behöva känna sig, utan att de behöver stå för det. För de har aldrig uttalat det. Alltså det som är den mest, vad ska man säga, mest kännetecknande för trosfrågans problematik. Att om människan inte uttalar att vi är inte högst. Och som vi sa förut, att om man uttalar det, så blir det naturligtvis nästa fråga från barnens vidkommande. Ja, vad är då högst? Man kan inte undvika. Och hur skulle det vara om vi skulle uttala att vi är högst? Ja. Det är så många. Nej, men är det inte alla som skulle garva det precis lika mycket som några garvar här? För då kommer barnens fråga därefter. Det är tyst, outtalat. Men alla lever av att det syns inget högre. Och därför är vi inte intresserade av något utöver de förhållandena som vi råder över. För där kan vi få hela tiden bekräftelse på att vi är högst då. För så länge vi kan råda över saker och ting, så är det ingen ifrågasätta att jag är högre. Att vi är högre. Ja, vad är det sysselsättning som binder människan då? När människan upplever sig som högst? Inbördes. Utan att vi någonsin nämner eller uttalar, vare sig för barn eller för andra, att ja, det är klart att det är människan som är högst. Ja, jag menar. Vad är det som hela mänskliga uppmärksamheten blir då helt låst till? Ett oerhört stort ämne och en oerhört stort uppgift som vi verkligen råder över. Ja. Det blir mackan. Mackan. Konsekvensen blir mackan på vem som är högst. Ja, men vad är ämnet? Själva ämnet i grunden för mackan. Mycket riktigt, det blir resultatet mackan. Meningen spelar. Som människan lugnt kan engagera sig i och ägna sig åt, utan att någon människa kan ifrågasätta att nej, det råder vi inte över. För när vetenskapen sysslar med biomekanik och med kloning och med sådana saker, så är redan mänskligheten skulle helst skrika att fingrarna därifrån, för det råder inte över. I vilket fall som helst är de vetskrämda. Men vad är den sysselsättningen och det ämnet som sysselsätter hela mänskligheten, som vi verkligen råder över, som ingen kan ta ifrån oss att vi råder över? Samhället. Samhället. Organisera mänsklig samlevnad. Råder vi inte över det? Samhället. Det råder nu. Ingen kan ta ifrån sig. Ingen kan ta ifrågasätta att vi råder över det. Eller kan det? Det är människan som har skapat samhället. Ja.
och helt legitimt. Men är det ett måste? Eller är det en frihet? Det är en frihet, kortsiktig frihet. Ja, är det? Måste vi inte ändå ta ställning till mänsklig samlevnad, hur det ska pågå och hur det ska utformas? Är inte naturens tvång? Till och med för djuren är det en viss, men då är det en behovsstyrd tvång och inte på det sättet medveten tvång hos människan att organisera samhället. Men vi pratar om mursamhällen, va? Och vi ser där också organiserade samhällen. Bara att djur följer där så kallade instinkter, va? Så att de organiserar inte medvetet, utan de följer en organisationsmönster som deras naturligtvis existentiella förutsättningar bjuder på. Men bjuds inte människan också av existentiella förutsättningar för samlevnad? Vilket är grunden? Vilket är den grund där naturen påtvingar människan samlevnad, även om människan överhuvudtaget inte vill veta av samlevnad, för friheten har vi blivit så, alltså gått människorna så på hjärnan på ett felaktigt sätt, va? Jag vill omedelbart tillägga, va? Att i det förslaget, det kommer ni läsa också i skriften, i det förslaget som vi vill få in i samhället ifrågasätts också frihetsbegreppet, så att vi vill att frihetsbegreppet ska ifrågasättas istället för en begrepp för absolut frihet som i stort sett allmänt vedertaget, att människan är fri, ingen ska inkräkta hennes frihet, uppdelad i två absoluta begrepp. En absolut begrepp, alltså frihet ifrån människans förtryck, en absolut ja till. Och frihet ifrån naturen, en absolut nej till. Det ingår också i förslaget. För att vi inte missuppfattar det här att jag vill ta bort friheten eller vi vill ta bort friheten. Utan vi vill dela upp den absoluta frihetsbegreppet i två absoluta. En absolut ja, människans förtryck är inte legitimt. Och en absolut nej, att inbilla sig att man är fri från naturen, det är helt absurt. Som naturligtvis kan vara människan själv förlorat på. För det är inbildningen som gör att när man tar mescalin så kan man råka ut för att man hoppar ur fönstret för man tror att man flyger. Det är ungefär när man åker på, det är inte mescalin utan LSD. Men tillbaks till de tre vetenskapsformerna. Och vilken är den fjärde? Alltså är den där vetenskapsformen i alla fall så pass klar, va? Att här kan man dra den där gränsen så att säga att den bortom den utan när man själv går in personligen bakom denna utan och lämnar er, alltså ett förnimmelse av kroppsbundenhet via nervsystemet, då plötsligt erfar man en helt annan helhetsmedvetenhet, för det är vitsen att det byts över till en annan sorts helhetsmedvetenhet, vilket inträffar också vid nära dödsupplevelser och sånt, och även spontant kan inträffa. Ni har kanske hört om den här mystiken i Vällingby, den där lärarinnan. Det finns en bokskrivare och hon har skrivit en bok också. En sån totalt annorlunda upplevelse där hon liksom upplevde sig utkastad i universum stående på två fötter bredvid en gran. Va? Utan att hon har
gjort något annat än följt gran, alltså snöflingorna, hur de satt sig på barren, på granens barr. Tyckte det var ju fascinerande bild, och plötsligt började hela trädet brinna, och hon kände sig förflyttad i universum och själv upplevde så att hon upplevde universums födelse. Ända tills hon kom tillbaka och kom till sig stående fortfarande där bredvid granen. Till och med har återkommit hos henne där upplevelsen 4 eller 5 gånger allt svagare och sen upprörd. Så att man kan uppleva det även spontant, men man kan även använda sådana tekniker som för till den erfarenheten. Men då står det faktiskt i Upanishaderna en uttalande att om man tar den upplevelsen för sann, så hamnar man i en värre mörker än om man tar den upplevelsen där en solljus, solen belyser allting för sann. No. Och den upplevelsen har man kontra den andra, för här är det själv, här är det frågan om att byta ut stundrumsupplevelsen mot en orsak. Och där har man gjort inom teologin alltid detta med att man skapade gudsbegreppet. Skapade, det var hängt med ifrån människan ifrån första början, eftersom det är självklart att om vi inte högst, så måste vi det som är högre ge ett levande namn. Alltså, den som vi då tänker högre måste också tänkas, som det står på den där skylten, i både subjektiv och objektiv mening. Men det har man missat med gudsbegreppet, att man tänkt inte gudsbegreppet i objektiv mening, utan man tänkte den bara i subjektiv mening. Och då fick Gud naturligtvis motsvarande egenskaper som är obegripliga. Vilket är den ena egenskapen? Som är obegripligt, men Gud, när man tänkte Gud bara som subjekt, men inte som objekt, alltså inte som ett existerande helhet, utan man let tomrummet vara, utan man tänkte Gud som en abstrakt väsen. Vilket egenskap var man tvungen att ge då Gud? Då var bara irrationella begrepp möjliga. Jo, den ena. Ja, vi känner till alla som har varit på konfirmation. Måste känna, va? Allsmäktig. Allsmäktig, allsmakt. Och den andra, som hämtat ifrån Aristoteles på sätt och vis. Fullkomlig. Fullkomlig. Vad betyder ordet allsmäktig? Om man inte... Att man råder över allt. Att man råder över allt. Vilket allting? Råder man över orsakssammanhang eller råder man över allting? För allting betyder allting. Ja. No? Allting. För det är... Så består sanningen av två intryck. Det ena är den formella. Och den andra är orsakssammanhanget. Formellt är det allting, och orsakssammanhanget kan man kalla det för allting. För om Gud skulle ha ett behov, då skulle Guds behov avspegla sig på skapelsen. Skulle inte? Måste den inte ovillkorligen göra? Vi förstår
hela naturen med alla dessa oräkneliga arter. Mm. Som olika till utseendet, olika till allt möjligt. Mm. Vi förstår alla oräkneliga arter av en enda orsak. Vad är orsaken att vi har överhuvudtaget inte stor problem med att förstå dem? Vad känner till deras behov? Ja. Att vi känner till principiellt deras behov på grund av att vi har samma kroppsbevarande och artbevarande behov som hela naturen. Behovet av ljus, värme, vatten, luft, vatten, fast föda och kommunikation och rörelseförmåga. Och naturligtvis sen självförsvar. Eftersom de har samma behov som vi, därför förstår vi dem. För i deras beteende uttrycker sig deras behov. Och så länge i deras beteende uttrycker sig deras behov, så förstår vi dem. Mm. Nå, hur är det med människor? Mm. Uttrycker sig i människornas beteende deras behov? Avspeglar sig? Kan man avläsa ifrån människans beteende? Vad är det som ligger bakom just nu, bakom hennes beteende, på samma sätt som vi hos hela naturen? Kan vi det? Tvekar vi? Vad beror den allmänt vedertagna uppfattningen om att vi är unika och främmande för varandra därmed? Beror inte på att vi har ingen aning om vad folks motivation är när de går fram eller när vi möter dem? Beror inte på detta? Mm. Eller beror på något annat? Det enda art människan som vi inte förstår på grund av att vi inte har klart deras motivation. När de äter, dricker och gör sådana saker, va? Som alla andra levande väsen, alltså när de är inne på existens och artbevarandet, ja, då förstår vi dem. Det är inget problem. Men sen därutöver är de en gåta. Det kan man inte säga. Det är ju klara mönster som syns, vad som ligger bakom behov som man kan tolka när man ser människor, om man är vid och har rätt. Måste man vara väldigt lyhörd. Då måste man vara väldigt lyhörd. Då måste man vara väldigt lyhörd. Mycket intresserad och väldigt lyhörd. Alltså då måste man ägna sig åt naturligtvis psykologi. Klart. Nej, jag är tillräckligt lyhörd. Men inte har du blivit tillräckligt lyhörd när du föddes, utan det måste ha utvecklats, den där lyhördheten. Ja. No. Är det pålitligt, eller vet man att människan kan ändra sig när som helst? Vi finner att det är pålitligt så länge människorna naturligtvis inte märker att de är beräknade på sin pålitlighet. Men kan människan ändra den när hon märker att hon är beräknad på sin pålitlighet, va? Och inte gillar att andra beräknar mig på min pålitlighet? Mm. Då kan jag ju ändra mig. Ja, klart. Ja. Helt fritt, antingen ändra mig eller så ändra mig inte. För naturligtvis skulle det inte vara så, Så skulle vi vara maskiner. Det betyder uteslutande fungera på omständigheterna. Mm. För en bil som fungerar uteslutande på omständigheterna,
Det har en egen funktion uppbyggt, men den kan inte använda sig av den. Den har inte det varit. Och därför tillskriver han inte djurmedvetande egentligen felaktigt. På grund av att djur har ingen glädje i att ändra sig. På grund av att djur inte har människans heltäckande språk. Och där är vi inne på den fjärde vetenskapsformen. Samtidigt som vi är inne i den där mest kinkiga saker som människan kan tänka sig. Ja, med talförmågan och det heltäckande språket. För kan man se det som den fjärde vetenskapskategorin? Alltså språk betingat, alltså uttryckt. I tal och skriv. Kan man se det som den fjärde vetenskapsformen? En oavbrutet upplysning från människornas munnar. Hur de tänker, ett oavbrutet upplysning. Det som vi inte kan uppleva i samband med djur. Inte behöver, för vi vet att djur kan inte gå utanför deras ramar, va? När det gäller behovsstyrning och artbevarande. Däremot, för människan är inte detta en fjärde vetenskapsform, erfarenhetsform, vetenskapsform, där vi oavbrutet hör hur var och en tolkar vad. Tolka vad? Orsak och verkan. Vad? Orsak och verkan. Ja. Ja, orsak och verkan. Men var orsak och verkan? Och då tolkar det tre då? Kan de tolka annat än de där tre? Möjligen, den här tolkar de inte om de inte mediterar och inte har de erfarenheterna som denna. Därför drog jag ett streck, för det är exklusiv. För den, ett helt annat, det skapar en helt annan helhetssyn. Och därför förs in i språket också på ett fikonspråk. På samma sätt som kvantmekaniken. Var, vetenskapen var när de kom över i kvantmekanik. Och upptäckte samma sak som den trea upptäckte. Så var de också tvungna att bygga upp en matematisk fikonspråk för att kunna diskutera inbördes sina erfarenheter. Som för allmänheten är en fikonspråk, alltså de kan inte begripa det. Om de inte går in i vetenskapliga institutioner och lär sig det matematiska språket. Och det samma sak var med dessa slutna samfund i gamla tider som bedrev den forskningen. Med det tredje, det transcendenta, att de kunde inte kommunicera det på vanligt språk för den andra form och kausalitetsupplevelsen. De var tvungna att skapa en särskilt språk inbördes. Och sen när de fick ut till människorna sina tolkningar så fick de naturligtvis popularisera sin erfarenhet, för det gick inte att föra fram till människorna rakt. Som inte hade den erfarenheten. Och på det sättet har den inåtskådande, eller den transcendenta forskningen, har alltid varit vetenskapen under alla årtusenden. Var den eller var den inte? Har inte mänskligheten vetat om den erfarenheten genom dessa så kallade invigdas erfarenheter
som försökte få ut det till allmänheten. No. Den var vetenskapen ända fram till den hellenistiska kulturen som startades med dels Demokritos tanke, men framförallt vems tanke? Se högt. Platon. Ja. Platon säger han. Platon, nej. Den hellenistiska kulturen var inte grundad på Platon. Det var sen en viss del av hellenistiska kulturen, snarare. Sen tog ju kyrkan över, kristna tron över, Guds tron. Men den hellenistiska kulturen var grundad på Pythagoras. Pythagoreerna, som ansåg att hela verkligheten kan uttryckas i matematiska tal. Att förstås och uttryckas i matematiska tal. Och då var det just Pythagoreerna också som har accepterat Demokritos teori och fortsatt på att utveckla. Men tillbaks till den fjärde vetenskapen. Och sen, den stod i relation till de tre, den stod i relation till de tre, om den är med i Gilden. Och sedan 1600-talet har utvecklats den andra dissekerande vetenskapen med teknologins hjälp till att nå upp till samma insikt som den tredje. Men i den där utifrån skådande, alltså den medför hos utåtriktade forskare, medför inte samma medvetenhetsförändring som det medför hos de som plötsligt befinner sig i den verkligheten. För de befinner sig inte i den verkligheten, utan de kommer via sina tekniska instrument kunna avläsa punktvis uppgifter som de kan sedan kolla och känna igen med de som forskar. Men de har lett fram till samma insikt som den andra då, med påföljd att så länge den gick med atomerna bara, så länge var det kvar i kvantmekaniken. Men så fort den gick över i kvantmekaniken, då kopplades ihop med den. Och därför har uppstått också då, när vetenskapen öppet övergick till kvantmekanik, och öppet var det ungefär på 60-talet, att dessa metoder återigen blev moderna. Förut var att den utåtriktade sinnliga vetenskapen ska förklara allt. Och då var de totalt nedklassade som vidskeplig navelskåderi. För nu ska den sinnliga upplysningen komma fram till konsekvenserna. Till en förklaring av verkligheten. Den sinnliga verkligheten är alltså människans gränser. Människans? Gränser. Människan är sin egen gräns. Människan är sin egen gräns. Men det kan man bara förstå om man då utgår ifrån skapelsen som helheten, alltså om man fattar att Gud måste vara helheten. Det som jag försöker få fram, och det är beskriven där också i den där skriften, så att om ni går härifrån så kan ni fortsätta läsa på där, att om man tänker det bestående varat bakom tomrummet, då uppstår det här förhållandet att plötsligt blir helheten aktuell så som den borde vara aktuell. Helhet och delar, hör de ihop eller hör de inte ihop? Kan helhet finnas utan delar? Kan del finnas utan helhet? För då hette det inte del. Men faktiskt tänka kan man säga det åtskilt. Men naturligtvis då har man vårt för sig på språket, för hel innebär delar
Och det innebär att den ingår i en helhet. Om man då tänker det bestående varat på det sättet, som helhet, ingående i delar, så kan man fråga sig, hur är den helhetens situation om helhetens egenskap händelsevis skulle vara medvetande och inte ingenting. Alltså tänkt som en objektiv helhet bara och inte som en subjektiv helhet. Kan man tänka, vad är alternativet till medvetande? Vad är alternativet till medvetande? Ja, det är som vi har begreppet för dött. Ja. Men det betyder, begreppet betyder för den som har levt innan har spårlöst försvunnit. Alltså alternativet till medvetande är ingenting. Kan vi vara överens om det? Finns inget alternativ till medvetande? För tar man bort ordet medvetande, så har man tagit bort all möjlighet till aktivitet. För så vi lär oss i barndomen det där ordet levande och dött, att vi är tvungna, till och med djur är tvungen, att skilja mellan kroppar som är aktiva utifrån sig själv och andra som man inte behöver bry sig om, för den kan inte hoppa på med. Och då har man skapat dessa två begrepp med en objektiv verklighet som inte fungerar utifrån sig själv och en subjektiv verklighet som fungerar utifrån sig själv. Är uppdelningen vettig eller är strider uppdelningen med vår erfarenhet? Om man ställer frågan, är hela verkligheten universum aktiv utifrån sig själv eller inte? Jo. För i barndomen har vi vant oss vid den där tanken att föremål behöver inte bry sig om, för den hoppar inte på mig, den är inte aktiv. Jo. Och det överför vi på hela universum. Det är inte aktiv. Är inte mord bättre vetskap? Direkt. Och om då vi accepterar den tanken att alternativet till medvetande är ingen egenskap alls som kan vara aktiv utifrån sig själv. För det är medvetandet som gör att något kan vara aktivt utifrån sig själv. Och om vi förutsätter att hela alltet, om vi tänker istället för tomrum, tänker vi på något bestående sätt. Vi behöver inte ta det där materien och fråga efter om det är stål eller järn eller koppar eller sånt. För allt detta hör till vår verklighet. Så att vi har i vår verklighet inget motsvarighet till den bestående varats tanke som vi borde tänka för att tänkandet ska kunna utgå ifrån Gud. Om vi då sätter till det där bestående varats tanke just det här subjektiva egenskapet medvetande. Och om vi tänker det bestående varat som helhet och delar, alltså i en organisk form, så som vi själva erfar vår kropp som en organisk enhet. Helheten har en relation till delarna och delarna har en relation till helheten. Om vi vänder ut och in på den föreställningen och tänker oss att Gud har en bestående existens som inte kan börja, inte kan sluta, för den är. Och vi ingår i den
Guds existens som delar. Går det att tänka så? Tänka. Och tänka kan man. Vad är då Guds situationsupplevelse i denna objektiva samhörigheten mellan sig själv, hela existensen och delarna? Och vad är delarnas utbyte av den situationen om hela existensens egenskap är medvetande? Vad kan Gud ha för utbyte av sin medvetande om man tänker på denna ursprungliga existens som innefattar delarna? No? Kan Gud ha någon utbyte? En existens. En enhetlig existens som omfattar alla delar. Ingenting utanför, allting är innanför. No? Kan Gud ha någon utbyte av en sån situation? Kan ni ha en utbyte av en situation om någon stänger i sig, alltså om ni inte har vare sig relation till kroppen, alltså på det sättet, överhuvudtaget om ni är ensamma. Det betyder att ni har ingenting utanför er. Mm. Det är samma sak, är det Guds upplevelse, Guds situationsupplevelse i det fallet. Vad är delarnas upplevelse? Instängda, inlåsta i Guds existens. Kan delarna ha något utbyte av sitt medvetande? Också inte. Vilket tvingar Gud att utge skapelsen utgående ifrån helheten, för endast Gud råder över hela sin existens, alltså hela verkligheten. Är tvungen att utge skapelsen utgående ifrån hela sin existens, alltså utgående ifrån helheten. No. Kan människan delen, alltså, och i den skapelsen ingår sen naturligtvis för delarnas vidkommande en möjlighet att gå in i skapelsen, gå in i en kropp och därmed uppleva Guds hela skapelse och förstå båda Gud och få ett perspektiv på varandra och så kunna förstå varandra. Är det tänkbart så eller är det helt otänkbart så? Om ni befriar er ifrån förutfattade meningar och bara en gång följer det jag säger, va? Och tänker om det går att tänka så eller inte. Den nästa frågan är, kan människan förstå en aktivitet som utgår ifrån helheten? Han har tänkt principiellt. Inte om det är utomsinniga krafter som är i spel, då kan människan inte förstå det. Hur så utomsinniga? Ingenting. Hur ska man kunna härleda en aktivitet ifrån helheten? Människans förstånd är helt begränsat till att härleda aktiviteten ifrån något som är innanför helheten, alltså är en del i den synliga verkligheten. Och då kan man bara gå in i den och förstå den, alltså förstå så att säga en punkt, för människans förstånd är bunden till att utgå från en punkt. Människans förstånd kan inte utgå och tänka sig en helhetens aktivitet annat än bara rent principiellt, att det måste vara vågmekanik i grunden som uppstår i helheten, och sen kan inte människan förstå någonting. Men inte på grund av att den är abstrakt eller inte, för all aktivitet är abstrakt. Finns det någon aktivitet som inte är abstrakt? Eller kan någon gripa ljuset på vägen? Eller kan någon ta i aktiviteten gå om jag går?
All aktivitet är abstrakt över det. Det finns ingen konkret aktivitet. Utan det är konkret aktivitet om man får en spark till exempel, men då är det benet som man känner och inte aktiviteten. Man kan inte lösgöra det två ifrån varandra. Och därför människan kan gå in i skapelsen som uppvisar från en punkt, en organisationsförmåga som skapar de kropparna som vi kan gå in och liera oss med. Men fortfarande kvarstår för människan att människan kan inte förstå annat än till den punkten där organisationen börjar. För människans förstånd är knuten till den punkten som orsak. Människan kan inte tänka sig helheten som en orsak på ett konstruktivt sätt. Vilket helt förklarar det som till exempel Linköpingsbiskopen, vad han heter nu, uttalande, jag läste i tidningen att han brukar fråga sina konfirmander om vetenskapen kan skapa ett grevstråk. Och hittills har han alltid bara mött garv och sa nej, det är omöjligt, det kan inte. Och jag i det där programmet med Maria Wendehög i Det gäller livet har jag frågat henne, kan en teknolog överhuvudtaget komma på tanken att skapa en hanbil, en hornbil, få dem att para sig, föda småbilar som växer till stora bilar. Ett fullständigt omöjligt tanke. Alltså livets konstruktionsförmåga eller konstruktionsprincip rakt igenom från topp till tå övergår fullständigt människans förstånd. Människans förstånd är skapt för att förstå en del av den konstruktionsprincipen från sin sida med den mekanistiska förståelsen för att kunna på ett ändamålsenligt sätt förhålla sig till skapelsen, den är meningsfull. Men längre kan inte människan gå. Utan det betyder att Guds hela, alltså helhetens hela skapelsesprincip är för människan inte tillgänglig. För det är bara tillgänglig ifrån helhetens sida. Och där vi tar emot det, därifrån är inte den tillgänglig för oss. Däremot är det tillgänglig erbjuden till en punkt. Och sen från den punkten skapas punkten och den, till den punkten kan vi nå men inte längre. Och det är det där problemet med den transcendenta. Att transcendenta får en inblick bakom den där punkten. Va? Men naturligtvis en passiv inblick på grund av att där saknas det där påtagliga ingående. Men det där påtagliga ingåendet, där finns inget påtagligt. Det är utifrån upplevt, men inte, man är inte aktiv, man är bortkopplad. Som kropp. För det är kroppen som ger vår aktivitet. Ja? Det är kroppen som är vår aktivitetspotens i förhållande till skapelsen. Och det som den teorin skiljer sig ifrån i grunden från teologier hittills som var naturligtvis i gångna tider avfärgade på tre. Så att det inte var frågan om att på något sätt Kristus som har grundat en teori och också på det bestående varat, för han var ju teolog, va, kan man säga. Alltså en gudstrons förmedlare på ett sätt där han bröt med traditionen och istället för allsmakt och fullkomlighet betonade den egenskapen som hör ihop med medvetandet. Ja, vilken egenskap var det? Ja, det är det dubbla kärleksbudet när han blev tillfrågad av fariseer. Vad är det förnämsta bland alla bud? Och då svarade han med det dubbla kärleksbudet.
älska din Gud med all ditt hjärta, all din förstånd och all din själ. Och därnäst kommer den som är lik det första, att älska din nästa så som dig själv. Och därmed har kärlekens begrepp införts offentligt istället för allsmakt och fullkomlighet, som båda fullständigt irrationella begrepp. För den som har all makt, är den intresserad av att demonstrera sin makt? Kan man tänka sig att skapelsen har blivit utgiven, är utgiven av Gud, för att Gud vill demonstrera sin makt åt sina delar. Men det enda som är avvikelse på ett litet sätt, men grundläggande sätt ändå, är just att vi är i botten inte skapta, utan i botten hör vi till Guds existens som delar, men som fullständigt maktlösa och delar som inte kan uppleva någonting i den ursprungliga situationen där vi är instängda i. Så att Gud kan inte bli förstådd, och om man inte är förstådd, hur ska man kunna då bli älskad? Och medvetandets behov, om ni tänker efter, är det att bli förstådd för att kunna bli älskad. Eller vill ni bli förstådd för att bli hatad? Eller vill ni demonstrera er makt för andra människor, och det är ert utbyte av liv, utan att bli förstådd och älskad? Nu? Innan vi slutar. Så att det är medvetandets egenskap, ingår i medvetandets behov att bli förstådd. Och den måste gälla för Gud lika mycket som för oss. Och därför står i skapelseberättelsen i början att Gud och människorna är lika. Bara det är skapt. Det är, jag är ingen bibelforskare, men jag antar att det finns en anledning varför det finns två skapelseberättelser i början som kristna har svårt att förena, och varför det finns skapa och dana i det andra. Det första är skapa och det andra är dana, där människan har skapat. Men ursprungligen kan man tänka så att ursprungligen är inte människan skapt, utan hör till Guds existens, men där har människan överhuvudtaget inte möjlighet att uppleva någonting. Och eftersom Guds behov är att bli förstådd, känd, så utger Gud skapelsen på det enda möjliga sättet som den är utgiven. Och om vi tänker så, då kan vi själv kontrollera utifrån den meningen att vare sig Gud eller vi kan ha någon utbyte om grundegenskapen är medvetande av den ursprungliga tillvaron. Därför ger Gud utskapelsen med adress till delarna, att delarna ingår i skapelsen. Då kan de bilda sig en uppfattning dels om varandra, dels om helheten på samma gång. Och om man utgår ifrån den meningen, då först kan människan förstå huruvida skapelsen är perfekt för ändamålet. Inte perfekt så som människan tänker sig. Att, ja, varför har han gjort oss dödliga? Varför skapar han krig och så vidare? För det kapar inte Gud, utan Gud måste ge människan möjlighet att förstå via skapelsen. Antingen är människan öppen för det, då uttalar hon det. Då säger hon det öppet, att hon vill tro på Gud. Och då är också, om man då förstår själva meningen, då kan man kontrollera faktiskt från människans sida. Kontrollera om Guds skapelse är på det enda sättet som den kan vara. Och på det sättet perfekt för ändamålet.
Och då måste man koppla bort det där andra perfektionistiska tänkandet som människan har helt och hållet bort. Va? För den perfektionismen grundar sig på ingen mening alls. Va? Utan en enda gnäll över att man kan få lunginflammation, alltså Gud är hemskt. Man kan bli krig, alltså Gud är hemskt. Som är fullständigt alltså, inadekvata tolkningar. Där man utan mening kan inte kontrollera någonting i naturen heller. Genom att vi känner till meningarna bakom agerandet. Och det samma sak gäller Gud. Om vi känner till meningen bakom Guds agerande, då går förstå Gud via sin agerande. Just att hela tiden det behovet som agerandet uttrycker. Det har jag i alla fall funnit sedan jag kom på den tanken. Med att visst, det enda vi saknar, att vi har ingen som helst utgångsläge för tänkandet. Vare sig när vi tänker på Gud eller när vi tänker på att människan är högst. Ja, så vi gör en paus. Och sen, ja, alltså vi kan träffas under pausen igen. Och jag har ingen begränsning för tiden. Vi har 11 eller vad är det för lokalen? Och pausen då? Hur lång paus ska vi ta? Kvart. Finns en kaffe? Jag frågar är om det finns många reflektioner, oklarheter som vi kan reda ut gällande det som jag hittills har sagt. Ursäkta mig, Stefan. Vill du upprepa det? Vad? Vill du upprepa vad du sa från början, nu när du började? Jag undrar nu om det finns frågor som har uppstått kring det som jag har sagt före pausen. För meningen är just att vi ska helst föra dialog. Med tanke på skylten, med tanke på det här, fyra vetenskaperna. För de fyra vetenskaperna är ju väldigt viktiga att förstå, att ha dem som vetenskapen. För det där allmängiltiga, den första som inrymmer vår helhetsmedvetenhet, den har aldrig räknats. Och det räknas inte än idag. Alltså vetenskap om verkligheten börjar när man dyker ner i böcker, i vetenskapliga böcker och tar reda på vetenskapliga beskrivningar av den här bakgrunden. Liksom förr i tiden gällde att den transcendenta vetenskapen som var vetenskap, för den andra, den har ju inte kommit någon annan vart än det sinnes grundade, det vanliga undersökningen av kroppar fram till den vanliga sinnenas gräns. Sen gick det inte vidare. Och därför var ju det som gav susen i den rationalistiska filosofin och upplysningstiden utveckling. Det var inte upptäckten av den kopernikanska upptäckten att
jorden är inte universums centrum. Det har naturligtvis varit en väldigt bra tillfälle till att knäcka kyrkans makt, som många hade stor glädje av i den så kallade mörka tiden, att kunna klämma åt kyrkan, eftersom kyrkan har accepterat Ptolemaios grundtanke, som inte hade med kristna lära någonting att göra. Och det som det mest märkliga var att kyrkan led då en stor prestigeförlust för någonting som inte hör till kristendomen egentligen, utan de har plockat på sig ifrån greken, alltså Ptolemaios. Men det som gjorde synsen var mikroskopets och teleskopets upptäckt. Du nämnde Ptolemaios. Vad var det för någon som var för en tanke där? Ptolemaios hävdade att jorden är centrum, som Aristoteles också accepterade. Och Thomas av Aquino har då lierat sig med Aristoteles, som det heter, förenat den kristna förkunnelsen med Aristoteles filosofi, som han till och med kallade för filosofen. Och Aristoteles har också anammat Ptolemaios teori att jorden är centrum, och han pratade om den fullkomliga och ofullkomliga sfären. Under månen är det ofullkomliga sfär och ovan månen är det fullkomliga sfär. Och det passade också ihop med kristendomens fullkomlighetsteori. Men det som gjorde synsen, det som skapade den moderna vetenskapen, det var ju mikroskopets och teleskopets upptäckt. Kan ni inleva er i den upptäcktens helt avgörande karaktär på i skarvet mellan 15- och 1600-talet? Att själva upptäckten, att man kan se saker och ting som mänskligheten hittills aldrig har sett förut. Är inte det som mikroskopets och teleskopets upptäckt betydde i slutet av 1500-talet eller början på, jag tror att mikroskopet har, i skarven emellan har båda upptäckt, så till och med Galilei har tillverkat teleskop varmed han upptäckte en av Jupiters månar. Kan ni tänka er att det måste ha varit i hela Europa, alltså den kristna kulturen, något av en oerhört revolutionerande grej, att äntligen kan vi börja få syn på saker och ting som mänskligheten aldrig har sett förut. Överskrida den vanliga sinneserfarenhetens gräns. Går det att inse idag, när vi har sputnikar och allt, eller satelliter, sputnik var länge sedan, satelliter kretsande kring jorden och på färd mot andra planeter. Kan ni tänka er att hela kärnan till det här var upptäckten av mikroskopet och teleskopet, där människan äntligen kände sig befriad ifrån de vanliga sinneserfarenheternas gränser och såg emot en helt ny verklighet, där vi äntligen kan möjligen få syn på sanningen bakom formerna. Och då var det naturligtvis den sanningen som det tredje vetenskapsformen under alla årtusenden har pratat om. Ända fram till mitten på 1900-talet eller så har det fortfarande gällt det här med de där gamla inåtskådande mystikerna
som har förvrängt människornas huvuden med att inbilla folk massa dumheter som vi nu ska rätta till och korrigera genom att vi har utvecklat teknologin och kan på så sätt djupare och djupare skåda in i de verkliga förhållandena. Går det att fatta? För den upptäckten gav mig möjligheten idag att på ett enkelt sätt föreslå något som förut man inte kunde föreslå på grund av att den fanns inte den insikten hos allmänheten om verklighetens bakgrund som det finns idag. Så att där fick man popularisera med svårtolkade liknelser. Och det inte var frågan om att Kristus inte förstod verklighetens bakgrund, utan det var frågan om att han kunde inte, det fanns inte den terminologin som vi har idag, vi kunde använda i den allmänna diskussionerna av livsfrågan en terminologi med utnyttjandet av den moderna vetenskapens tillkomst som inte fanns på den tiden, och därför Kristus inte kunde utnyttja när den talade till folk. Det hela bergspredikan är ju ändå fantastisk, klar beskrivning, trots att den är mycket svårtolkade liknelser med saliga äro och så vidare. Men använder man den infallsvinkeln som vi kan idag använda, så är det praktiskt taget hela gamla traditionen blir plötsligt kristallklar, båda i de traditionellt välbevarade och traditionellt misstolkade delar. Och till och med kan man se klart och tydligt skillnaden. Vad är det som är välbevarat och vad är det som är misstolkat? För filosofi hade människan alltid tillgänglig. Och det har också just i den liknande kristiden som var för 2000 år sedan, som det är idag med, där har mänskligheten också börjat filosofera överallt, inte bara de grekiska filosoferna, utan i stort sett samtidigt var Buddha och samtidigt var Konfucius och Lao Tse i långt österut. Och på grund av, för filosofin var alltid tillgänglig för människan. Och vad har förorsakat att vetenskapen har fått detta odelade anseendet sedan dess över hela världen, men då i hela Europa? Och sen vetenskapens anseende har spritts vidare till hela världen, helt reservationslöst. Vad var anledningen till? Att vetenskap skulle finna orsaken i mikrokosmos med mikroskop och se. Att började upptäcka mikrokosmos? Nej, skulle finna orsaken i mikrokosmos. Att vara på väg, eller? Jag kanske missuppfattar din fråga, Stefan. Alltså, vad var orsaken till att den moderna vetenskapen som formulerades på 1600-talet har fått hela mänsklighetens odelade, oreserverade förtroende? Mm.
Men det är väl det att syssla med bevisbara grejer. Att man inte säger att det här tror jag. Man bevisar saker. Man har inte massa egna personliga tycker. Man måste gå och verifiera det man säger. Det går helt för att det verkligen. Att inom vetenskapen, det sammanhänger med det. Men att inom vetenskapens tankedisciplin, så som den definierades då, på 1600-talet. Gällde verkligheten framför människans tal. Människans tal var ogiltig, utan man utgick ifrån att sanningen är i verkligheten och inte hos människorna. Alltså en vetenskapsman man kan än idag inte kräva av sina kollegor att de ska respektera hans åsikt. Kan en vetenskapsman kräva av en annan vetenskapsman att han får respektera min åsikt? Jag blir utskratt. Inte det han forskar i det. Plus? Inte det han forskar i det. Ja, det är klart. Alltså då, som vetenskapsman. Ja, just. Att de sen, utanför vetenskapen, funkar på samma sätt som alla andra, det är en annan sak. Men som vetenskapsman känner han sig förpliktad att endast uttala sig sekundärt, alltså relativt i förhållande till förhållanden i verkligheten. Och det råder även inom filosofin. För ifrån filosofin har vetenskapen lånat sitt principen för sitt tankedisciplin. Och då får naturligtvis det här fjärde erfarenhetsform får en annan betydelse. Att den fjärde erfarenhetsformen, antingen hävdar man att sanningen kommer ifrån människan, eller också kvarstår man med hävdandet att sanningen kommer ifrån hela verkligheten, ifrån verkligheten. Och då beroende på hur människorna tolkar sanningen, har vi ett överenskommet innebörd för vad sanning är. Just därför, för i den pluralistiska åskådningen, kommer sanningen ifrån människorna. Utan att de behöver redovisa så värst för någonting. För vi har inte ens kravet, utan vi hör, tar emot den fjärde vetenskapsformen med en väldigt låg nivå av kritik. Vad vi tar emot och vad vi inte tar emot. För det är så pass mycket accepterat den pluralistiska utgångsläget för tänkande så fort man lämnar de vetenskapliga institutionerna att det låga kravet gör att man bryr sig inte om, man är van vid att människorna pratar och sen försöker man bilda sig en uppfattning om människan men inte avkräver någon värst redogörelse för var han fått sin uppfattning ifrån. Mm. Man säger inte att sanningen kommer från människorna, man säger att det inte finns någon sanning. Nej, att verkligheten, just det. Att verkligheten har ingen orsak. Det är det.
För antingen har verkligheten en orsak, alltså förhållandena i hela verkligheten, en orsak, då är, går att förstå förhållandena i förhållande till den orsaken utgående från den orsaken. Eller också har verkligheten ingen orsak. Och det är ju slumpteorin. Eller kaosteorin. Att verkligheten har ingen orsak. Och det betyder automatiskt att verkligheten är en verkan utan början och utan slut. Går det att säga så? Mm. Att det finns en lång kedja av man hugger i, tar en orsak, det som man gjort att människan måste utgå ifrån något för att kunna tänka. Och det som man utgår ifrån, det är orsaken till det som sen hon följer i sin tankning. Och då blir det här verkan. Och i nästa ledet blir den här plötsligt orsak. Och i nästa tankegången blir den här verkan. Och i nästa ledet blir den återigen orsak. Och den verkan då som går vidare. Finns ingenstans vare sig orsak eller verkan. Utan allting kan vara orsak, allting kan vara verkan. Beror på vad jag börjar tänkandet. Och det har sedan Marx och Hegel, Hegel och Marx utvecklat också till det dialektiska tänkandet. Som identiskt med detta? Ja, inte riktigt, utan då var det inte enskilda människornas utveckling, utan då var det överhuvudtaget tänkandets utveckling, samhällets utveckling, vad han kallade på ett annat sätt. Va? Han förde in motsatserna automatiska. Man utgår ifrån en sak och så upplever man motsatsen till den och då bakar man ihop motsatsen. Va? Och man tar då det som plus, satsen, och det som minus. Va? Och så bakar man ihop det. Va? Och av det blir en ny plus. Va? Och sen möter den sin motsats. Va? Och sen bakar man ihop det och av det blir en återigen ny plus. Va? Och det är den historiska materialismen som Marxen har renodlat. Ja. För där är det automatiskt att det är motsatserna. För det som har Hegel infört mot eleaterna. Mest kända är Parmenides bland dem. De gamla grekiska filosoferna. Som ifrågasatte motsatserna. På grund av att han sa att verkligheten kan inte vara motsägande. Utan vi måste förstå motsatserna, förena så att motsatsen upphör. Mm. Men däremot sa Hegel att eftersom vi erfar verkligheten som motsägande så är verkligheten motsägande. Mm. Och därmed började den moderna materialismen. Men om vi går tillbaka till här frågan. På det sättet finns ingen orsak. Antingen finns Gud. Eller också finns ingen orsak. Och i den orsaksförhållandena som vi har ritat här. Det är hela tiden samma sak. Att det blir en oändlig kedja. Har tidsbegreppet, människans tidsbegrepp, någon annan grund än detta oändliga kedja? Mm. Grundar sig inte människans tidsbegrepp i det? På detta fjärde vetenskapsformen, där människorna talar
Och vad betyder mänskligt tal? Egentligen, det, nu går jag in för nästa föredraget med språket. Men vi kan ju behandla den där punkten i alla fall. Jo, vad betyder mänskligt tal? Kontra djur som inte har det heltäckande talförmågan. Heltäckande talförmåga betyder att människan förknippar alla sina erfarenheter med ljudsymboler, så kallade ord, så långt att man sedan med ordsymboler kan diskutera alla förhållanden i hela verkligheten. Varenda språk är uppbyggt så, har ingen betydelse om det är svenska, eller kinesiska, eller engelska eller tyska. Så att vilket språk ett barn lär sig, så tvingas barnet att när den lär sig språket att förknippa alla sina erfarenheter med ljudsymboler, ord, så långt att hon sedan med ord, alltså med ljudkombinationer, så att hon sedan med ordkombinationer kan diskutera vad som helst, i alla fall under hela verkligheten. Alltså i den meningen är all mänskligt språk heltäckande av naturen. För det kommer av att människan ställs inför den trosfrågan. Djur ställs inte inför den trosfrågan, för djur kan inte uppleva sig som högst. Men den kan inte heller uppleva sig som lägst. Så att det är fördelen. Mm. Upplever sig som högst och inte heller som lägst. Däremot genom att människan kan uppleva sig som högst, så kan hon också uppleva sig som lägst och bli helt förtvivlad över det. Det är det som står i Bibeln med att det högsta blir det lägsta och det lägsta blir det högsta. Det står inte riktigt så, men hur står det? Sista skulle jag det första. Ja. Jag funderar på här under strecket. Ja. Alternativet är kring och undvika att svara på grundfrågan. Är det människor som har haft tillgång till filosofiska funderingar? Det kan inte mena folk i allmänhet som aldrig tänker de här banorna. Vad betyder det? Finns en enda människa som inte vet att människan är högst? Det är massor av människor som aldrig tänker så här. Som aldrig? Frågan var inte det, utan vet någon människa, finns det någon människa som inte vet att människan är den högsta arten på jorden och att det inte finns högre i universum heller? Av ren erfarenhet. Man formulerar inte det. Det som jag efterlyser just, att jag ser om samhället skulle ha en liten ryggrad med den uppfattningen som man har med pluralismen, så skulle den formulera den. Ja, och ingen människa tänker på när den formulerar sig, på grund av att det naturligtvis, som jag sa förut, det är en allmänt vedertaget grej att vi kan inte uttala det. Men vi kan låta det gälla omedvetet, som det heter. För vi behöver inte vara rädda för att någon ifrågasätter det. Och därför kan det lugnt gälla outtalat. Och det gäller för alla människor outtalat. Att den är förträngt i det omedvetna, som det heter inom psykologin, det är en sak. Men så fort man kopplar över till vetenskap, till filosofi, så finns ingen undermedveten, liksom det inte finns översynlig heller.
utan det finns förträngt medvetenhet. För det är naturen själv som sörjer för vår medvetenhet i den situationen som vi föds till. Det är inte vi som sörjer för, utan det medvetenheten kommer till den kroppen som upplyser oss först om kroppens egen bestånd. Det betyder först andningsbehovet som man lär sig först, va? Och sen måste man lära sig äta, men då är det fortfarande mamma kommer med bröstet, så att det är inget problem ända tills man blir frånskild från mamma och så vidare. Man måste lära sig gå, koordinera hela sin kropp med omgivningen, va? No. Och sen när man har gjort det och dessutom har lärt sig tala, så får man en sån himla stor bröst när inte traditionen säger något annat, att den inte längre går att prata med den människan annat än om dess vilja, som medvetandet av traditionen inlär barnen istället för medvetandet. Vad är skillnaden mellan vilja och medvetande? Som erfarenhetsgrund. Vilja har med makt eller? Hörde alla det? Har den eller har den inte? Ja. Och medvetande? Det är svårare. Men? Ja. Ta emot. Och vilja att uttrycka sig. Och eftersom vilja direkt anspelar på makt, va? Så gäller att jag tar emot. Men det är inte ett enda flöde jag tar emot och uttrycker mig. Utan jag tar emot och uttrycker mig sen på ett sätt som om jag inte hade tagit emot. Utifrån mig själv. Alldeles utifrån mig själv. Ingen ska inbilla mig någonting att jag har tagit emot ifrån någon, någon gång, någonting. För det är lögn. För det är utifrån mig själv. Det är jag-identiteten. Vad betyder utifrån mig själv? Varifrån är det? Ja. Vad är jag? Om jag inte identifierar mig själv som ett medvetet väsen, medvetande. Vad är jag? Det man tänker. Det man tänker. Ja. Det betyder att jag vill veta bara av ut och inte av in. Och när jag endast intresserad och totalt identifierad med att vara bara orakel, ja, då måste jag stänga mig för in. I varje fall när jag talar. Stämmer det? Och då kallar man detta stängningen för undermedveten. För sen finns en annan uttryck också för den undermedvetna. Och det är det att naturen sätter minnen. Är det vi som sätter minnen eller naturen som sätter minnen? Na. Tar ni en erfarenhet efter varandra och sätter ni det? Eller det ombesörja naturen? Till och med har moderna forskare kommit underfund om att minnessättningen
är enorm jämfört med det som vi kommer ihåg. Att man under vissa omständigheter, en människa kan komma ihåg något som den annars inte hade någon aning om att den har känt till. Så att minnesättningen av naturen är enorm. Och det är naturen som sätter minnen. Vi erfar som medvetande. Ja. Och då erfar vi naturligtvis det som finns erbjuden med en viss selektion vad vi vänder vår uppmärksamhet till. Men erbjuden finns rubbet. Sen finns den där selektionen vad man vänder sin uppmärksamhet till. Ja. För när jag vänder hit så kan jag inte undgå att erfara hela salen. Om jag vänder ryggen så kan jag erfara en bit väg. Mm. Men för den skull har inte den här försvunnit. Jag kommer ihåg ungefär precis på samma sätt som jag såg det när jag vände mig mitt in i rygg. Liksom jag kan komma ihåg den när jag vänder mig hit. Det är, man kan inte skippa sin helhetsmedvetenhet. Men sättet att skippa sin helhetsmedvetenhet är att koncentrera sig på utgivandet. Och då får jag inte komma ihåg intaget. Eller jag får komma ihåg det intaget som jag vill komma ihåg. Och där finns naturligtvis liknande selektionsmöjlighet. Men ska man kalla det för omedvetna eller undermedvetna? Sen finns behov för minne. Kan djur minnas? Klart att de kan. Är djur intresserade av att minnas? De måste minnas. Förlåt? De måste minnas. De måste. De minns. Men är de intresserade av att minnas? Ja, de minns bara. Men de är inte intresserade av sitt minne. Varför det? De minns allt som de behöver minnas. Men varför är de intresserade av att sitt minne att minnas? Varför de inte är intresserade? Ja. Förlåt? Du kan inte benämna den partierspråk. Ja. För de saknar talförmågan. De kan inte berätta för varandra. Hör du, jag var med igår någonting, något fantastiskt. Och så brrrr, kommer jag in berätta. Ja, människan gör inget annat. Och därmed är det inte sagt att människan ska sluta göra prat om sina minnen. Va? Utan jag berättar bara hur det är för att ni kan sen medvetet, mera medvetet använda er av den av naturen påtvingade talförmågan. För inte ska ni säga mig att barnen lär sig tala frivilligt. Va? Utan det är naturen där vi måste lära barn tala. Och vi måste ha ett språk. Därför är det där i Bibeln, den där berättelsen, att första god gjorde är att föra allting framför Adams ansikte för att ge, att benämna allting. Så det är en sån biblisk berättelse, också en konstaterande om hur är det av naturen. Så fort människan upptäcker någonting, det första de sätter ihop sig och säger, vad ska vi kalla det? Gör de inte det? För att kunna prata om det.
Alltså språket är ett minne på minne, en möjlighet att kommunicera minnet. Ja. Och därför säger jag att det är språket som låser människan till tidsperspektivet om människan inte gör något annat. Gör inte människan något annat så blir automatiskt språket låser människan till tidsperspektivet. Det betyder att rummet där verkligheten finns för vetenskapsmännen och för filosofer, den finns inte för den språkidentifierade, uttagsidentifierade människan. Det är borta. Utan då går för den uttrycksidentifierade människan går gränsen vid samhället. Och den andra finns där. Ja, då går man på rekreation ut, va? Uppsöker den andra verkligheten, va? Eller om man råkar träffa det på en natt när det är stjärnklar och stjärnhimmel, då blir man så oerhört påverkad av det. Men det försvinner lika snabbt. Är det hamnar det omedvetande? Blir det omedvetet eller vad blir det? Man bryr sig inte. Och det man inte bryr sig, det som man kallar för att det hamnar i det omedvetna. Men finns det någonting som hindrar människorna ifrån att bry sig? Den erfarenheten som i barndomen var så oerhört angeläget att erfara. Mer och mer och mer tills man växte ihop med hela allt som går att erfara. Sen när man väl gjort det och lärt sig att tala, så plötsligt borta och intressant. Finns det någon annan anledning att man inte bryr sig? För man söker kärlek på fel sätt. För fortfarande kvarstår att av naturen kan inte finnas någon varelse som inte söker kärlek vid sidan om det existentiella och artbevarande bestyren. Som vi kallar livet. Lever djur i permanent odelat kärlek till hela tillvaron? Pratar jag om? Gör du? Ja? Vågar inte uttala det? Men jag får väl anta att alla håller med mig eftersom jag inte får mot åsikten. Bara människan kallar det för självbevarelsedrift. Att djur är så oerhört rädda om sin tillvaro, men inte ett dugg bekymrade om det. Är de det? Är de bekymrade över sin tillvaro? Nej. I vår syn är de oerhört rädda i tillvaron, för naturligtvis om man angriper dem så försvarar de sig. Men de är obekymrade. Är faran över så är de precis samma livsglädje som förut. Och i faran saknar inte heller livsglädje, utan de går på och försvarar sig eller fly med för allt de kan. Men det hör till livet, och sen när faran är försvunnen så är de lika glada igen. No. Hur är det med människor? Hur mycket är odelat kärlek till hela tillvaron? Frågan var,
Ja, hur mycket odelat kärlek till hela tillvaron finns det hos människan, i människans uttryck, att avläsa? För hos djur kan vi avläsa den odelade kärleken. Och jag tänkte säga så, en halv procent och sånt. Det går inte, det går inte att uttrycka i procent, eftersom människan har i grunden precis på samma sätt som djur en absolut odelad kärlek till hela tillvaron. Men hos människor kommer det bara till uttryck i livsfara. För här uppe i skallen är inte kärleken tolkat, alltså tänkt i förhållande till tillvaron. Att tillvaron är stort, det är värt att älska. Man kan inte låta bli. Ingen människa kan låta bli när hon väl kommer ihåg det. Men just det här, låstheten till jag, tanken, jag, identiteten, uttrycket. Fattar ni det? Är man låst till jag-tanken så är man låst helt till uttryck. Att uttrycka sig, inte ta emot. Alltså, då är den borta tanken att tillvaron ska kunna vara älskvärd. Trots att man inte kan göra något annat. Om man blir påmind om det. Men själv kommer man inte ihåg det, för det har man ingen tid med. För man lever i tiden. Är det överdrivet eller är det så? Kom med reflektioner. Jag sitter här för att bli ifrågasatt. För ju mer man ifrågasätter en människas påståenden, desto större chans man har att förstå varandra. För jag vill inte heller tro på tokigheter, så att jag förväntar mig också, om jag är ute i galen tunna, så blir påmint om det. Jag undrar lite, det med jag-tanken. Ja. Var kommer den ifrån? Det är ju ingen som kan säga vad jag är. Ja, det kommer ju från grammatiken. För i grammatiken lär vi som identitetsbeteckning jag, du, vi, dem och så vidare. Och då tar vi till oss det begreppet som andra identiteten kopplat till vilja. Första identiteten är ditt namn. Och den förknippar du med ditt utseende. Inget problem. Alla utseenden är olika. Tack så mycket naturen för olikheter, för då kan vi känna igen varandra. Vad skönt med att vara olik. Och sen, när man har lärt sig med den egna viljan, sen vill man utveckla olikheten. Och den utvecklingen är sen knuten till det grammatikaliska ordet. För du har inget alternativ till medvetande. Så att då måste ditt medvetande knyta till ett motsvarande begrepp som heter sen enligt uppfostran din egen vilja. När man stänger sig för intaget och bara har uttaget öppet, och för uttaget har vi tänkandet, för intaget har vi medvetandet, så att det är två olika funktioner hos det mänskliga medvetandet. Uttaget och intaget. Intaget är medvetande och tänkande är bearbetningsförmågan av det som vi tar emot.
Och då tar man bort, tar emot, behåller bearbetningsförmågan och därmed säger man att sanningen kommer ifrån mig. Ja, är det så eller så? Och då fattar man inte att därmed blir man tvungen att stänga sig för intaget, alltså för medvetandet. Det är ju väldigt olika. En del människor utstrålar ju faktiskt mer tillförlit och kärlek och trygghet beroende på att deras behov har blivit bättre tillgodosedda. Jaget och viljan är starkare och maktbehovet starkare ju mindre det är av vad dina behov. Ja, men det borde vara självklart. Det behöver man inte ens... Det finns ju verkligen Ja, men det är självklart, för eftersom alla människor har detta kärlek till tillvaron ograverat, det kan aldrig tas ifrån människan, för tillvaron är älskvärd. Tillvaron är ju egentligen den nära kontakten med bakgrunden man har och föräldrar och sådana saker, vilken förmåga man haft. Men då får jag igen svara till dig samma sak som förut. Vi antingen lär vi för människorna att det är starkt, eller också säger vi till människorna att du kan frigöra dig från det. Och ju mer vi lär människorna att det är starkt, att du styrs av omständigheter, ju mera tänker människan att hon styrs av omständigheter, och ju mera blir människan som en bil, väntar på chauffören som ska sätta mig igång och så vidare. Men samtidigt med motstånd. För då vill man inte ha det så. För man vill inte att andra människor ska sätta mig igång. På grund av att där finns det där ansvaret för tillvaron som alla människor har precis på samma sätt. Att dessa kommer fram hos människorna på olika sätt. När hela uppfostran och utbildningen kör dem ner totalt i den att man är omständigheternas produkt. Ja, då är det självklart att ena människan motstår mer och den andra mindre och det blir olikheter mellan människor. Men frågan är, ska vi poängtera omständigheterna som vaskat? Eller ska vi poängtera människans medvetande inför omständigheterna? Det var kulturhistoriens hela problematik. Alla kulturer har kämpat med just med det problemet att lösgöra människan ifrån jag-identiteten där den egna viljans uttryck möter andra viljans uttryck och den uppstår en låst tvåförhållande. Istället för den treenighetens förhållande som gäller för vetenskapsmännens tankedisciplin och som i grunden gäller också för filosofins tankedisciplin. Att sanningen kommer ifrån den gemensamma verkligheten som omger oss. Den kommer inte ifrån dig och det kommer inte ifrån mig. Det menar jag med treenighetskommunikation. Kontra tvåoenighetskommunikation. Där två viljor drabbas samman. Vem kommer sanningen ifrån? Kan man inte klara utskilja dualism och treenighet på den basisen? Bara att själva treenighetsbegreppet har man knutit till olika begrepp i olika kulturer. Mot att ingen kultur kunde komma ifrån treenighetsbegreppet, det var helt omöjligt. För helheten, ett. Delarna, alltid två i den där konfrontationen med skapelsen. Ja, det är treenighet. Om man det uttrycker så med fader, son och helige ande, alltså helige ande med sanningen, va?
Alltså sen, sanningen, det som är i grekiska var tänkt som logos. Eller om man uttrycker det med sattvas, rajas och tamas. Sattvas, den gudomliga. Kraften heter det. Istället för skulle heta sanningen. Och rajas och tamas, den kvinnliga, manliga. För det är vårt problem sen med kärleken. Att dels är vi uppdelat i en kvinnlig, manlig. För ingen har sett någonsin en människa. Men när man identifierar med uttrycket så ser man sig bara som kvinna eller bara som man. Och då blir det i dualismen en konfrontation som enligt naturen det enda utsikten på att den konfrontationen ska kunna bli kärlek. Och därför är sedan kärleken tagen ifrån hela tillvaron och totalt koncentrerat i den där upplevelsen mellan man och kvinna. Går det? Det gör det inte. Lite högre för. Jo, när du pratar om språket, att det är heltäckande. Ja. Då undrar jag, förut så pratade du om förståelse fram till en viss punkt. Är det så långt du menar att ja. Språket också är heltäckande? Ja, visst. Alltså, överhuvudtaget, alltså så länge vi diskuterar förhållanden i verkligheten, så länge det är heltäckande, för då sörjer vi för att varenda upptäckt får ett namn så att den kan inbakas i diskussionen. Men när vi vill uttrycka oss själva, när vi uttrycker oss utan verkligheten, då är det problem. Då klagar människan över att ja, språket räcker inte till. Jag är så sprängfullt med allt som jag kunde uttrycka, men språket räcker inte till. Men det är klart, för då är det samma sak som med de inåtskådande forskare och med kvantfysiker. Va? Att då måste man lära sig vederbörandes speciella personliga språk för att kunna begripa vad hon menar när hon uttrycker sin vilja. Och det kan man naturligtvis utveckla om man har lust till. Va? Men var till? Kan man fråga sig. Naturligtvis lever man ihop med folk, så måste man med dem som man har lärt, som man lever ihop, lär sig det här fikonspråket. Men man kan inte hålla på att lära varenda människans fikonspråk. Bara för den vill inte tala ur den gemensamma helhetsmedvetenheten. Och det beror på vad den människan för ögonblicket är identifierad med. Ja. Jag menar ju ur Guds synvinkel. Jag menar ur Guds perspektiv så att säga. Ur Guds perspektiv sett skulle vi diskutera Guds skapelse. Och då allt vi upplever rubbet är Guds skapelse och man fattar att det utgår ifrån Gud. Hela helheten hela tiden. Alltså helheten. För då är det just det där helhetstanken, att du utgår ifrån helheten. Den kopplar människan till rummet som Guds uttryck som jag tar emot. Och då är människan förlöst ifrån den låstheten till den linjära tidsbegreppet som är mellan förflutet och framtid. Och innan det då så en fråga bara. Vilket är förhållandet för det är värt att ta? Sen kan du gå. Alltså, här är det som vi kallar för nuet. Va? Och den har naturligtvis ingen beröring med verkligheten. Va? För den är så kort. Va?
att den kan inte beröra, kan inte ha någon beröring, va? Utan man kan bara komma ihåg och sen är han tillbaka till den. Va? Men sen är det, om det går i den riktningen, va? Det är tidsperspektivet. Va? Om det går i den riktningen, vilket ska vi kalla förflutet och vilket ska vi kalla det framtid? Vilket sida, om det är nya där jag befinner mig nu här? Om det går i den riktningen, vilket ska vara i framtid och vilket ska vara i nyhet? Framtid och förflutet. Va? Är det här som man ska skriva framtid? Ja. Vad tar framtiden vägen? Finns den där framme och väntar, så att säga, finns det? Eller det finns det förflutna som är framme? Eller finns det förflutna som är framme? Nej, men om det är framtid kan det inte finnas nu. Det måste finnas något sen. Kan det finnas nu? Men flyter inte all framtid i förflutet in omedelbart? Ja, det blir sen förflutet. Ja. Alltså man kan säga att jag har framtiden bakom mig, va? Och den flyter hela tiden i det förflutna. Hur kan det gå? Är det klart? Det är idén som man blir helt förlöst ifrån så fort man vänder sig till rummet. Som Guds skapelse som strömmer till mig hela tiden. Jag har inget förflutet. Okej. Det är problemet med pensionssystemet där, så jag. Ja, det är samma sak. Nej, men det är så. Alltså allt förflutet, det är som Platon sa, förklarade med griffen. Han höll upp sin griffen och sa, när den blev tillfrågad, vad är tiden? Vad är nuet? Då, titta på griffen, va? Den står stilla, va? Och den börjar nu röra på sig. Alltså den tidsutdräkt där griffen vare sig står stilla eller rör sig, eller gör båda, står stilla och rör sig, det är nuet. Enligt Platons definition. Det var det. Det går inte att fånga upp. Och eftersom hela förflutet rinner in i framtiden, rinner oavbrutet in i förflutet, så är naturligtvis det här som rinner framtiden, för det finns ingen framtid. För allting finns i rummet om man tänker verklighetsförankrat, så som vetenskapsmännen tänker, och så som filosofer också tar filosofin i sin ursprungliga betydelse. För då för alla tre, alltså, alla tre har blivit ett aktuella. Och då är den som berättar om de tre, men det berättar inte om sig själv och sig självständigt, annat om man måste berätta om sina minnen. För naturligtvis, vi ska inte koppla bort språkets den aspekt att vi kan berätta om våra minnen. Va? Men det ska inte vara ett självändamål. Alltså, det ska inte vara enda målet, så att säga. Utan den andra är att kommunicera den gemensamma verkligheten, treenighet. Hela tiden leva i den där treenigheten. Att sanningen kommer ifrån verkligheten och vi kommunicerar den sanningen som kommer ifrån skapelsen. Och då är det den kristna tolkningen, så det är skapelsen, den heliga anden, utgår ifrån Gud. I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och Gud var ordet. Va? Det ordet är logos i den grekiska. Va? Det betyder hela naturen, va? Inbegripen vår kropp. Va? Men kroppen. Eller det, i det österländska med det gudomliga ljuset. Eller alla kulturer har den där treenighetstanken. För man kommer inte ifrån det.
Eller kan man komma ifrån det? För alltid är det två som pratar med varandra. Och antingen är det kortslutet mellan de två, eller också tar de in den tredje. Nu ska vi gå hem innan jag tömmer ut nästa föredragsämnet också. Eller gärna, bara att det finns verkligen tankar som ni vill yppa. Det är 9:15 nu. Tack för ikväll.